Hej och välkomna till en video. Idag ska vi spela boxfight, kanske avsnitt 3 i Fortnite Creative. Alltså, jag orkar inte, oh my god, det är samma en kris eller någonting. Hur fick? 150. Hur var inte där en träff? Hur var inte den träff? Jag menar, du, bland dem, jag sköt i huvudet när jag var framför dem. Såklart, ingen damage. Och vi spelar med Dilan 77 och Dasefar och de är de drygaste. Eller Mio, eller Dasefar och jag. Eller Mi Bacon och jag, vi är de hjärndödaste personerna i Fortnite. Han håller du på med Brando? Let's go. Ja, vi står så här så. Why can I be? Nitti, let's go. Hon, jag försöker bara heala. Oh my god, vad svårt livet måste vara. Jag lät dig ändå heala. Ja, fast typ ändå inte. Jag kunde ha skjutit dig, fast jag lät dig. Ja, du väntade bara en sekund till för att skjuta. Och sen Elias, då är du typ jättelångt bort från han låta Nila klart och sen började du komma med. Ja, men jag skulle gå upp. Oh my god. Vad jobbigt livet måste vara med de här personerna. Ja, Elias. Vad är laggan när ni pratar? What? Jag gjorde 30 på han! Och så Elias, såklart. Såklart. Varför inte? Ja, men... Och så en åt sidan. Wow! Mio gjorde 150, jag gjorde 30. I don't see the difference. Yay, kommer du av den här tiden? Brandon skulle fått mig, det skulle vara ännu värre. Det var i alla fall retarden som dödade retarden. Oh my god, vad... Bru. Jag vill inte spela på kontrollen, för jag är jättedålig med edit-kontrollen. Alltså, oh my god, why this lagging? Oh my god, these people are so annoying, like, I'm trying to survive in here. Ha, nice, att alla skotten bröver mig och tog bort allt mitt liv nästan. Wow, förlåt. Oh my god. Just det, vi kör också en regel att vi de här hjärndöda personerna då, med Bacon så jag, vi får, jag vet inte om man sagt det, men vi får inte, alltså den här Dylan 77 får inte komma och ja. Men ni får ju döda mig när jag healar. Ja, när vi healar. Ja, men nej, inte jag healar. Ja. Fast du kan ju cranka och edita så, alltså. What's the big deal? Ja, det är därför vi har den regeln. Vänta, vilka online? Åh! Du borde invita William och köra squads. Alltså, jag fick ett shotgun skott på mig och alla andra får bröva mig. Och du tog 150 liv på mig, Brandon, så det är ju... Yeah, boy. Cool, men... Jag är redan manglad, tack. Yay, Elias. Oh my god. Elias, du tar min kill så dödar jag dig. Okej, men du brukar... Alltså, Elias får inte göra det på mig. Oh my fucking god. Alltså, jag går ner och gömmer mig och han bara... Jag kommer. Men vad ska jag orka stå och kolla? Jag gör en jättelåg. Ska jag stå och kolla på när det fightas? Get some kills around there or something like that. Kom hit då, Elias. Ja, nu ska jag mangla upp random. Åh, dåligt. I see you.
Mio, hallå, jag försöker kräka Mio. Oh. Kolla, nu tror Mio att han är något. And girls hang out. Boys and girls hang out. Oh my god. Elias, tack för det! Oh my god! What you gonna do when it's cold for you? Okej. Okay. Oh, jag är rädd, jag är rädd. Fuck, vad gjorde jag? Oh, grabbarna i orten. Oh, de gillar att dansa. Oh. Oh, men, oh. 30. Det är det jag har fått spela till. Ja. Välkommen till min värld, ska du säga. Nej! Jag hade ingen! Välkommen till min värld, ska du säga. Oh my fan, alltså kunde jag bara hade en väg på grund av den där. På grund av den där floran. Jag får grabbar ner vinna en gång. Vi gillar att dansa. Och det är fri... Hur var låten bland dem? Det är fredag igen, sånt där. Det är fredag igen. Idag är det fredag igen. Imorgon är det lördag. Idag är det Fortnite igen. Imorgon är det Champions. Det är Fortnite igen. Oh shit, det där var riktigt coolt. Det där var vilken edit skin. Du, Brandon, du vet den där editen då man editar fyra på sidan som du gjorde där? Alltså jag är snabbare på att göra dem än att dita sådana där snea, en sån här triangel. I see, I see. What? Okay. Random, du är Wallax! Ni som kollar... Ni som kollar på den här videon. Ni som kollar på den här videon, ni kan se. Ni kan se. Nej, för mig var det så här, Elias. För mig var det så här. Att han var så där. Oh, vart förklaringar. Alltså jag hinner en trappa och så skjuter igenom mig till detta, oh my god. Du hittar den. Ja, men nu kör vi. Jag vet. Ja. Du vet när man boostar, Elias, du vet ju det där. Man boostar för att man hamnar i... Då skulle han boosta upp, men jag hann skjuta. Okej. Jag har han bara i väggen. Pure bullshit. Gillar att dansa. Ooh, grabbarna är orten. Ja, men fine. Om du ska vara så. Vänta, har du healings? Ja, men jag blir ju fastnad. Jag fastnar i stormen här. Så det är ju lite svårt. Jag vet inte vad jag får, men... livet måste vara så svårt. Är du klar? Ja, men... sitter jag ändå fast på healingen så hjälper väl ingenting. Ja, och så har du healing också. Ja, tack för att ni kollade, hejdå! Han är inte subscribe och likea och ja, vi ses nästa avsnitt.